Tryna take my flow, oh, I'm done. Oh my god boys. Jag räcker alltså, vi drar räcken alltså. Jävla satan, jävla gamer alltså. Äkta gamer. Jag är värsta gamer nu. Och käften, du får inte säga så. Fan, då hör ju folk vad vi spelar. Fan vad ful du är. I have this lucid dream. Jävla stilkiller alltså, fucking satan. I have this lucid dream. When I need a thing when I'm in my head. I take prescription. They okay. Blah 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 in my head. I do it on the end of blah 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 da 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 plastic fake da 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 skinny ass face. Du är där borta och bögar dig. I have those two. Bitch! Ey, vart drar vi Melker? Habibi, vart? Ey Habibi, vart är han? Jag ser han. Ah, nej! Han träffar ju mig som jävla bög. Ah, det är bottar. Det är bara bottar, Melker. Jag fick han, wow! Ah! He needs some milk. Wow! Du driver, jag precis tagit sköld. Det är jävla dumhubbe. Wow! Jävla dumhubbe, nu ska jag trya på dig. I'm fucking nasty, I'm cracking out dog. I'm fucking cracking out. Ah! Det är någon som skjuter på mig. Den här jävla bögen som skjuter på mig igen. Men kan han ge fan eller? En jävla bög som skjuter. Ah, er. Men Melker! Alltså jag hann inte. Jag hann inte. Melker. Melker. Ja, men ge dig. Jag tror, jag hann inte. Nej! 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 Jag orkar inte. Jag blir fan, nej nu jävlar ska jag cracka sönder den här bögen. Vad blev min björn är jättesnygg, vad säger du? Nej, oh. Melker! För riktigt, Melker. Det är många kissar, du är kungen. I'm a gamer. Woo! Alltså, Melker, det jävla fittunge. Kolla, Melker, kolla. Melker, Melker. Nej! Jag blev snipad 150 meter. Käften, bög. Ey, vi vinner vi, boys. Nu jävla vinner vi. Nej! Jag skulle ta sista killen. Du fick sista killen igen, jävla bög. Det är bra att jag har tillräckligt med mats också. Då editar jag då. Okej, okay, jag är kun. Wow. Wow. Ska du chilla? Ja, men jag chillar också. Hej då, puss puss. Hej, vi ses aldrig igen, bög.